Hej och välkomna tillbaka till Regrowth, mina hjärntankar och hur man får dem till att funka. Det är så här att de där får inte alls vara i ramen. Det här kallas för ramen. Och tydligen så kan man inte heller ha något i botten. Jag trodde man kunde det, men det kan man tydligen inte. Nu spelar det ingen roll, man kan ju hälla rakt ner, ja, vid sidan av. Så långt skulle väl det fungera bra. Nu är den formed, som det heter. Den är formad. Så nu kan den innehålla saker. Det tog tid. Ja, det gjorde det. Ja, herregud. Vad ska vi göra då? Jo, då ska vi försöka koppla de här rören. Det är väl nästa steg då. Nu når jag ju som sagt inte upp där, men... Nu spelar det ingen roll var jag står någonstans i alla fall. Vilket alltid är trevligt. Kom igen. Så. Så nu tar jag igen. Den. Ups. Just det. Nu är han ju kopplad. Så tillvida. Så. Då ska han vara kopplad här. Och då ska det kunna rinna ner hit. Och jag har redan varit och kopplat där uppe. Men det ser ut som att det inte kommer att fungera. Till skillnad från vatten då. Som rann hur frivilligt som helst. Så rinner inte kreosoten. Ja, då vet vi vad som gäller. Vi får ta fram pumpen. Det är ingenting att göra åt. Jag tar den också förresten. Det kan vara bra att ha. Så vi får helt enkelt ge oss upp och försöka spöka dit en... Ja. Går det så går det. Vi måste ju ha ut från kreosoten också. Det är ju tvunget. Det är mycket med det här alltså. Det är det som egentligen gör att det blir ännu roligare. Och allt jag ville var bara riva ner den här. Muhu. Nej, för här händer liksom inte mycket. Jag tror inte det räcker med att bara sätta en... Ups. En sån här och så sätta på. För det gör det borta i andra änden. Det vet jag. Om jag vill tömma tanken. Så vi får väl ta bort den. Och då får vi nog ta bort den också, är jag rädd för. Yes. Och då tar vi bort dig. Då ska vi ha dig där. Ska vi alltid ha en sån här connection. Det är ju den. Och sen ska du ha den. Så. Och. Gick du på nu? Eller måste jag ha dig sittandes? Jag tycker inte riktigt den connectar. Vilket den borde göra. Hem. Ja. Det här är som det alltid brukar vara. Ett smärre konstigt elände. För han bestämmer ju vilket håll han vill vara. Och det spelar liksom inte någon roll vad jag tycker i det läget. Men jag får ju inte igång den här. Wooden engine. Är det inte den jag ska ha? Hem. Det är ingen pump. Det har jag fått för mig. Ja. Som vanligt. Ingen aning.
Gör jag sådär nämligen, då vet jag att han går åt fel håll. Om jag sen sätter dit, nu ska vi se, oj Jesus, nej jag ska inte stå på den. Om jag sen sätter dit den, då sätter han sig åt rätt håll. Var ska redstone-signalen gå då? Ja. Har du någon, ja, du har ju en helt annat sätt att ta och försöka få ut det här. Men det ska kunna gå att göra. Andra har gjort det före mig. Just det, kan det vara någonting sånt? Det vet man aldrig med de här. Det är inte, det är helt okej. Ja, jag får väl se vad jag hittar på. Den där är... Den var rolig. Oj, nu är det någon som önskar mig någonting klockan så här dags. Jaha. Jag kan gissa vem det är. Paus. Ja, de får helt enkelt vänta. På sin tur höll jag på att säga. Och jag kommer ju inte åt så mycket med här. Det var konstigt. Upptagen betyder upptagen. Nej, för jag kan inte göra så mycket mer här så vitt jag vet. För det ska ju ta komma ut ur den där först. Det är ju så. Ja, det är så mycket så jag ska faktiskt ta med mig ett par sådana. Och se om jag kan göra någonting annat. För det här med redstone och det har jag alltid haft problem med. Och det har varit så skönt när man har haft sådana vänner som Skoffert och Bongo och Ron och alla de här. De har järnkoll på sånt här. Det har inte jag. Inte det bittersta. Ska vi se om vi har en signal överhuvudtaget. Se. Där har vi en signal och då ska den signalen gå in där. Då är det inte den här jag ska ha. I vilket sammanhang skulle vi bygga den här? Ja. Det är ju det att du kommer ihåg. Du kan vara på det. Det har inte så stor betydelse. Jag har fått för mig att jag ska kunna använda den som pump. Jag kommer inte ihåg varför vi använde den överhuvudtaget från början. Den här är en luftpump, air pump, och ska egentligen inte kunna göra någonting. Oj, han kopplade upp sig. Men det finns liksom inte mycket du kan göra annat än att pumpa luft. Men det är roligt att se. Han kopplade upp sig. Jaha, copper. Den ska vi ha då. Så. Vi måste ha någon annan pump. Så är det bara. Och jag vet inte vad vi har för några pumpar. Så det får jag försöka ta hand om vid tillfälle. Oh, hej! Där. Ska vi se om jag kan lösa det här via boken. Jag kommer inte alls ihåg vad det var vi gjorde för att... Vad var den förresten? Där är Hobbyist Steam Engine. Ja, det är något helt annat. Men var fick vi tag i den någonstans? Vi har ju den där sen. Det är ju ytterligare en motor. Och det är också något som vi använder för att pumpa med. Det här är alltså meningen att man ska få hem olja. Är det tanken? Förbränningsmotor står det som. Nej, där fanns det inte heller. Det där har vi gjort.
Just det, det var där jag fick den. Och där är Steam Engine. Och det är ju för att sätta ut och få en signal. Så hur var det vi pumpade kreosot? Jag får ta och börja slå upp det. Nästa steg i utvecklingen, förutom då det där, det är viktigt. Det är ju att konstant hålla på och plocka hem sånt här. Nu använder jag ju skäran till det här för det går fortare. Och det är för att de här ska bli andra storlekar. Först stoppar man ju in dem här som vanligt. Sen gör man ju om dem till de här små. Och sen gör man om dem små till regular. Och sen gör man om dem regular till strong. Och sen ska strong göras om till extrem. Så jag har ju satt upp det här på alla på fyra sidor. Men det går åt så in i böfelen med saker. Så att här gäller det att plocka åt sig när man kan. Vilket jag gör. Så mycket det bara går. Den stör väl inte? Nej då. Jag behöver en pump. Jag håller på att jaga den där handen för att göra witch. För att göra en häxa. Det är där borta. Och så har jag sins. Jag har ingenting mer här. Jag kommer att behöva en blast furnace. Och det är dit jag är på väg. Jag tror det är den här. A bloomery furnace. Jag tror det är den jag vill ha. Jag är inte säker. För då kan man nämligen göra rotingot som i sin tur gör något annat. Vi har en carpenter också vi ska göra. Så här finns att göra alltså. Det är inte det. Var det här nere vi höll på? Ja, det var det nog va? Wooden engine. Some kinetic engine and some basic piping which can use the kinetic energy to move items from one place to another. Ja, du ska också kunna bli, vi ska kunna använda wooden engine för detta. Det ska kunna gå. Så att det vet jag inte varför. Då är det förmodligen koken. Den väger jag släppa ut. Av någon anledning. Eller om jag måste ta den underifrån. Eller något sånt där. Men där var det i alla fall. Det är väl där jag är just nu. Skulle jag tro. Och... nästa, att bygga Steam Engine är ju så, jag har förresten flyttat hit det här också, ja. Steam Engine, vi ska se om det är. Carpentry, R, copper, brons, jag har väl lite större casing, brons, jag har väl inte tillverkat brons, har jag gjort det? Tror jag inte jag har gjort. Det här är ytterligare något jag måste göra. Och det gör man ju i sin smälteri där borta. Och helst då vill man ju ha brons. Alltså, jag tror, är det koppar och tenn eller är det koppar och järn? Koppar och tenn tror jag det. Och då tar man ju helt enkelt år och slänger i så man får dubbelt och så vidare. Så det ska vi göra. Vad hade vi mer? Vi hade det var den, ja. Vi hade den här också. Low pressure boiler, solid foil. Ja, det här är grejer. Tegel. Eldladdning. Titta där, ja. Kol. Ja,
Det ska vi nog kunna fixa. Det ser ut som någonting som är enkelt. Och där är det mer iron plates. Okej. Okay. Och här krävs det att man bygger på ett visst vis. Och det här ger då energi som man sen ska leda. Och då har jag funderingar på om jag ska leda under golvet. Det vill säga i taket på nästa nivå. Eller om jag ska lägga det i taket på den här nivån. För det går ju faktiskt att ha rör och sånt här ledningar hela vägen om jag behöver. Och då kan jag också leda ner hit om jag behöver ha någonting här nere. Här är det mörkt och eländigt. Men det blir nog glowstone golv där så småningom. Och alla de här facklarna kommer förmodligen att bli glowstones med jämna mellanroll. Rum. Jag tror det är så det får bli. Nähä mina vänner, jag ska se om jag kan lösa det där problemet. Du står det still. Då måste jag jobba. Det är bra. Hörrni, ta hand om er så ses vi igen på fredag. Hej då!